Yes. Funny. Funny bunny. Funny bunny. Kör lite... Oj. Förlåt. Kör lite beatworm nu. Det är typ bara ibland det är kul att köra Roblox. Så, eller som folk brukar kalla det, Robbe. Det tar, alltså det tar på riktigt åratal så här. Så. Men. Så. Oh my god, jag tror jag är sjuk. Skynda. Och just det, jag har inget... Vänta. Jag har inget ljud. Vänta, hur jag... Hur är det så jag får ljud då? Vänta, volume. Ja. Men nej. Kom. Kom då. Vänta ett år. Eller ska jag säga 100 år? Jag visste inte att de kostade 1000. Jag tror att de kostade typ först. Vad heter det? Det här gjorde ont. Men jag tror att först de kostade typ 600 någonting. Thank you.
Vänta. Nu slår jag min. Nej. YouTube play. Oh, nice. Hey, nice. Oh my god. Det är svinmånga. Pollen överallt. Nej, det var ju honey. Nej! Vänta, just det. Nu kan jag köpa ett ägg. Låten är ändå ganska störande. Vänta, hur mycket kostar det? Är det typ 5000? 5500.
Wow. Okej, hörni, det här är mitt ställe, så ni får inte vara vid mitt ställe. Vänta, alla tre gick och somnade. De bara somnade. Ut dem igen, snälla. Det är treat. Ja,
Alltså, de har sovit klart, tror jag. Nej, det har de tydligen inte. Nu! Kom, hörni. Nu ska vi döda. Nej, men kom! Treat, treat, treat. Give it to me. Give it. Treat, treat. Okej, snart ska vi spela ett annat spel för det här börjar bli långt tråkigt. Men varför får jag alltid såna där? Det är sjukt alltså. Thank you.
snowflake. Vi ska bara få 5000, eller vi ska fylla den här till, sen ska vi byta. Kör vi ett annat spel. The Game. Allting är sparat. Jag är ganska säker på det sparat. Alltså varför gör det också där? När jag trycker på Leave Game, då heter det... Det var... Det tar det bort, alltså hela spelet. Ja just, jag tycker på fel saker. Oh my god, just det. Vänta, det fixar. Det fixas. Just wait a bit. Nu ska vi spela ett annat spel. Welcome to Bloxburg. Jaha, det kostar ju att köpa. Typ, ja, Robux. Men vi kör för. Oh dude, haha. Thank you.